Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Stockholmsbörsen steg över 3% idag igår, men idag handlar vi kring nollan och vi ska därför passa på att prata lite om alla de rapporterande bolagen. Absolut, och vi har mycket att snacka om och det ska vi göra tillsammans med Christian Wåborgil och Stefanie Gabrielsson, men vi är extra glada över att ha Indutrades VD Jonny Alvarsson med oss. Välkommen Jonny. Tackar. Jag tänkte börja ställa en fråga kring rapporten. Det var en stark organisk tillväxt i kvartalet, men ni säger att det är ganska stora variationer på de olika regionerna. Vad ser ni den största risken? Det är, alltså, vi finns överallt, va? Så att jag kan inte säga specifikt den största risken. Vår största möjlighet är på energisektorn har varit det förra året. Och någon speciell marknad geografiskt? Ja, geografiskt har Holland går väldigt bra, Benelux. England gick väldigt bra i början av året och sen planade ut en del. Sverige går starkt nu. Finland går fortsatt svagt. Så det är en totalmix, har jag. Men helheten blir bra. Helheten blir bra. Ni har ett tillväxtmål och ett marginalmål på 10% vardera. Börjar det till och med bli dags att ändra något av de målen? Nej, vi föredrar att vara bättre än våra mål. Alltid. Va? Och där marknaden lärt sig och då kommer vi att jobba vidare. Men vi har inga planer på att ändra målen. Utan vi försöker alltid vara bättre. Vissa bolag har ju alltid ett mål som man aldrig når. Va? Men vi gör tvärtom. Det kanske kommer sänka målet. Nej, det tror jag inte vi ska göra. Jag tänkte på, ni gör ju en del förvärv, får man väl ändå säga. Ja. Och hur tänker ni kring branschfokus? Ja, för oss är det enklast att säga att vi industri är vår målgrupp plus infrastruktur. Men vi köper inte bolag som levererar till telekomsektorn och till personbilsindustrin. Annars är vi opportunistiska. Bra bolag med bra ledning, det köper vi. Om de delar våra värderingar. Ja, apropå det där med förvärv då, så jag träffade Ratos igår och jag fick i alla fall intrycket av att de tyckte det var ganska svårt att hitta förvärv på rätt multiplar. Hur ser ni på det? Och vi har haft samma multiplar i 25 år, tror jag. Och det fortsätter vi med. Och vi har en lång lista vi jobbar med. Så det är ingen skillnad. Alltså vi jobbar med värderingar och vårt sätt att hantera bolagen som gör att de som gillar vår modell, de säljer till oss på de multiplar som vi vill betala. Det är ju försäljningssidan. Men vi ska prata lite, eller er inköpssida, vi ska prata lite AdTech senare. De ska dela ut ett av sina affärsområden. Mm. Kan det bli aktuellt för er? Nej, varför skulle vi göra det? Vi har liksom, för det första, våra affärsområden är ett sätt att organisera alla de här bolagen, knappt 200 bolag. Vi har en bra värdering på börsen och de var en sköter sitt, så att säga. Jag ser ingen vits med att dela ut det på något sätt. Vad skulle du tillföra? Mer byråkrati, mer overhead. Vad har ni för förvärvskapacitet då? Ja, 1 miljard per år ledigt. 1,2 miljarder i omsättning förvärv förra året. Och det kan vi fortsätta med. Det blir spännande att följa. Tack Jonny för att du var med oss. Du ska få gå vidare på en annan lunch. Tack. Tack. Och vi ska som sagt titta lite på AdTech. AdTech är ju ett av Stefanie Gabrielssons favoritbolag som hon har pratat om här tidigare. Och där har vi tagit fram en jämförelse mellan AdTech och just Indutrade. Indutrade har utklassat AdTech so far. Stefanie, varför har du valt AdTech? Det är ju två skilda affärsmodeller, får man ju till att börja med att säga. Indutrade väljer ju att behålla bolagen så som de är, medan AdTech tar in dem i sitt paraply och utnyttjar synergier. Så att jag tycker inte att man kan jämföra dem på det sättet. Däremot så tycker jag båda två är väldigt fina bolag som ger väldigt fin avkastning på kapitalet. Så att det är ingenting som man kan ställa mot motsättning. Men vi har valt AdTech för de har haft en lite lägre värdering än Indutrade och de har haft kanske lite mer åt det här branschfokuset. Och det ser vi ju också nu när de väljer att dela ut ett av specifika branschfokuset. AdLife. Vi fick ju veta i förrgår vad villkoren blir där. Vi har en graf på just affärsområdet AdLife. Hur fin omsättningsökning det har varit. Men lite kanske på marginalen där. Just det, kan du förtydliga att den ljusblå är alltså EBITA. Det är det de kommer börja redovisa, AdLife. Och det andra är då historiken på EBIT-nivå. Den trendar ju neråt. Mm. Men här får man ju en helt annan startposition när man har ett eget bolag. Du kan synliggöra dig på ett helt annat sätt när du har ditt egna bolag och kan därmed utnyttja att man faktiskt i sin egna organisation kan ha synergier på det här specifika området. Och i och med det här förvärvet man gjorde med av Mediplast som har väldigt framgångsrikt just i offentliga upphandlingar så kan man även utnyttja det till även de befintliga life science-delarna som redan finns idag i AdLife.
Christian, ja. Har du några åsikter om det här? Nej, jag har faktiskt inte det. Och, det, blir, det är som Lincoln sa, så här, att man ska... Man ska inte tala liksom, och det är bättre att hålla tyst och framstå som en idiot än att tala undan och i varje tvivel. Okay. Det ska bli för intressant att följa AdLife. Jag tycker det ska bli, jag är ju gammal hälsovårdsfetischist, så att jag gillar det. Sen kan man ju säga att det blir ett ganska litet bolag, så att man får ju vara medveten om att det blir en del som kanske inte kan ha de små bolagen, men jag tycker att man kan, får man det med i AdTech så kan man ju behålla det och se utvecklingen. Ja, spännande. Du, innan vi går vidare, ska vi titta på den här grafen som vi har försökt vara optimistiska här sista tiden, men vi har ju en graf på blankningarna här, och det var ju du, Wobbril, som ville skicka. Du brukar vara ganska optimistisk annars. Ja, det kanske är köpsignal. Ja, det där är väl en köpsignal om något egentligen. Det här är från förra veckan i och för sig, så det är mycket möjligt att den här grafen har kommit ner lite grann, så den blåa linjen. Men jag skulle säga att det här är väl ändå tyder på att det finns någon form av sentimentsbotten av att när den blankningen är på rekordnivåer så brukar de sedan gå speciellt mycket högre, och att det här måste någonstans reverseras tillbaka, va? Att man vågar inte ligga så långt ut på blankningskurvan. Och jag tror dessutom att en hel del blanker har, om vi tittar globalt sett i alla fall, kanske blivit något mer försiktiga under vad som hände den här veckan. Jag tror det var ganska få som anade vad som skulle hända i Kina, att man skulle liksom peta i den penningpolitiken. Och blir man bränd då liksom, vad ska man säga, bränt barn skyr elden, och då kan det nog bli lite lugnare utifrån det perspektivet på ett tag. Samtidigt är det intressant, men för ett par veckor sedan var ju alla negativa som var här. Nu är alla nästan positiva. Varenda bäsgraf vi har haft har tolkats som positivt. Ja. Vi har haft tre rad nu, tror jag. Så. Ja. Men det är ju kul att det vänder. Christian, det börjar bli lite tradition att du får komma hit och försvara dina gamla case. Vi ska egentligen inte prata Haldex, men vi vill ändå bara visa upp och notera att i dagens Affärsvärlden så är Johan Thorén som en riddare på en vit springare för dig. För han säger att nu är det dags att köpa Haldex på de här nivåerna. Känns det bra? Ja, förvaltar man 245 miljoner så kommer man inte hjälpa så mycket Haldex där, som det ser ut så. Det kan inte köpa så många Haldex i alla fall. Och vi har kvar Haldex, fast vi minskade faktiskt ner lite grann i den rapport. Sen minskade det också ner sig själv där innehavet då, efter rapporten, med tanke på att det gick ner 15% rapporten och 3,5 dagen efter. Men jag tror att 2016 är nog ganska mycket ett förlorat år för Haldex, tyvärr, tror jag. Jag underskattade nog ändå de här problemen man hade med utbyte och bromsvindrar, hur det skulle slå mot orderingång och försäljning och så vidare. Haldex är fortfarande ett väldigt bra bolag, och på sikt ska den nog kunna bli bra, men det tar längre tid än vad man tror, och jag tror nästan att vdn skulle börja gråta på den där telefonkonferensen. För att, det var så otroligt dystert, alltså. Det var lika dystert som OS 98 eller något liknande. Sverige inte tog några medaljer överhuvudtaget, i stort sett, va? Det var otroligt dystert, och jag tror att det är väldigt ovant också för honom, för han har ändå suttit nu i ett fantastiskt bolag, som har, det är fortfarande ett bra bolag, men fantastisk tillväxtresa, alla varit älskade, och sen kommer en riktig käftsmäll, om man ska uttrycka det så, va? Och det är nog ovant, men jag tycker ändå att man adresserar det på ett vettigt sätt, och sen får vi se, men 2016 är nog tufft för Haldex. Sen kan aktien gå hur som helst, för att det där har inte alltid korrelation med varandra, va? Men för bolagets vinstutveckling så är nog 2016 ganska förlorat, tyvärr. Och Stephanie, Johan kommer även och rädda dig. Rubriken är potential i kasinobolag. Det är Evolution Gaming, ett av dina favoritbolag. Absolut. Här kan man inte bli räddad. Nej, nej, där behöver man inte bli räddad, för här har vi redan tillväxt. Det är ju en fantastisk tillväxt som de uppvisar. De är ju best in class vad det gäller live casino. De levererar alltså live casino till alla operatörerna. Och det var ju en sån här ICE-mässa i London här i början av februari. Och då visar sig att både konkurrenter och kunder säger att de är bara best in class. Och de är ju också så duktiga på att utveckla nya produkter, så att de hela tiden ligger i framkant. Och dessutom så har man nu förvärvat den här fastigheten där, som de har i Riga, där de har alla de här spelborden. Och där i förlängningen så kan man alltså utöka sin kapacitet med 50%, så att de har ytterligare liksom, kapacitet att anställa. Så att de levererar till en marknad som växer otroligt, och de gör det dessutom väldigt bra och är väldigt duktiga. Så att, det är Evolution Gaming i ett nötskal. Ja, det är många som gillar det. Jag vet att du gillar inte spelbolag. Nej, generellt sett inte. Jag hänger dubier för egentligen att äga det, men... Du gillar inte tillväxt. Jag känner mig ganska färdigvuxen i och för sig, va? Det skulle bli för dyrt med nya kostymer hela tiden, även om här försöker jag jobba med det, med mindre tillväxt. Hur som helst så kan man säga så här, jag tycker spelbolag är egentligen väldigt bra, men
Någonstans så tror jag att man underskattar av att det är väldigt, uppenbarligen väldigt lätt för väldigt många att ta sig in i den här marknaden. Och är det övervinster så ska det i alla fall inte vanliga grundläggande kapitalistiska regler vara så att det kommer in andra och tar del av de här övervinsterna. Men det är inte det som är det fina i Evolution Gaming, att som NetEnt lyckas inte ta sig in på live-kassan? Ja, nej, men som sagt, det är fullt möjligt att det här är rätt. Och jag menar, Stefanie är ju en mycket klok kvinna. Sist vi var här båda tillsammans så pratade om Pandora som jag inte ens kände till. Och jag har tittat på under hösten här och faktiskt under förra veckan köpt Pandora. Va? Så att det, så, lite, ja, absolut. Det tycker jag. Det är ett fint bolag. Så jag får väl ta en titt på det här också. Christian, som sagt, vi gillar ju att höra dig försvara dina gamla case. Pandora här. Det kommer sen. När Christian var här för ett tag sedan så lät det så här när han skulle försvara Cloetta. Jag tycker Cloetta är fantastiskt bra. Det är stabilt. Ja. Man äter ungefär lika mycket godis oavsett om det är högkonjunktur eller lågkonjunktur. Man har en jättestark varumärkesportfölj med Ahlgrens bilar, Läkerol och Cloetta i sig själv då, såklart. Man har gjort förvärvet Nutisal lite nyttigare, såna här ångestgodis, då, alltså torrostade nötter och så vidare. Jättebra att trycka in. Det passar till och med hos ängsliga medelklassen i Vasastan, inte bara Bromma. Enkla medelklassen i Vasastan. Ja. Den finns ju kvar. I och för sig. Men det var en rapport idag som inte var så uppskattad. Nej, inte riktigt. Nu är det faktiskt så att jag äger inte Cloetta längre då. Utan vi sålde faktiskt det här för i början av året på mellan 27 och 28 kronor. Så för våran del så var det väl okej då. Men du, ska vi titta snabbt på siffrorna så får du säga. Du kan ju ändå bolaget. Det som Absolut. Var... Söt lönsamhet, sur tillväxt, lite lustig rubrik. Jag snodde från en analys faktiskt. Organisk tillväxt är väl den som drar ner det här? Ja, det gör det. Och framförallt är det Italien, om man talar om att Italien har varit ett problem. Och det förvånar mig lite grann ändå, som vi ändå investerade i Cloetta ett par år, att det så mycket kan, att Italien kan störa så pass mycket på det totala resultatet, förvånar mig. Och att man tappar ju det här egentligen därför att man gör prishöjningar på 20%. Därför att kompensera för hasselnötter och mandlar och så vidare. Och att det är så stor genomslagskraft, det förvånar mig. Och rapporten i övrigt är väl okej. Och helåret 2015 för Cloetta är ju också ett ganska bra år. Och jag tror att den långsiktiga storyn är ju intakt i Cloetta, även om det här var liksom ett dåligt kvartal. Sen så... Men du har sålt. Men jag har sålt, absolut. Du försökte sätta det. Men nu kan du köpa igen. Vad säger du? Nu har du kommit ner. Ja, men vi har tittat på det här under morgonen. Jag lyssnade på telefonkonferensen. Ja. Och jag tycker väl att de här som är väldigt bullish nu, för man pratar också med säljsidan såklart på morgonen, det är ju att de tycker man kan justera för Italien och då ser det väldigt bra ut. Men man kan inte justera för hela marknaden. Va? Alltså, utan, någonstans måste ju hela företaget fungera. Och det är som sagt det är lite svagare. Och det är inte bara Italien utan det är även Danmark och Storbritannien som går sämre. Egentligen är det Sverige som går riktigt, riktigt bra. Då. Men långsiktiga storyn tror jag är bra där. Och när jag såg på de här bilderna för övrigt så skulle man kunna tro att det är jag som har stått för hela bortfallet. För jag har ju käkat så mycket Cloetta uppenbarligen sedan dess. Och nu försöker jag sluta. Och då, jag såg det på mig själv också faktiskt. Jag har varit lite konsument. Det blir bara dystra hela tiden. Så tillväxt kanske inte alla gånger är så bra. Har ni Cloetta? Nej, däremot så Cloetta får ju väldigt många att få diabetes. Jag vet inte om vi ska ha en liten cliffhanger där. Vi kommer till en övergång. Bra tanke. Vi borde anställa Stefan, hon kan där med TV. En inflikning också av att Cloetta har ju gått väldigt, väldigt starkt trots allt sen i höstas fram tills för ett litet tag sedan. Och det tycker jag det beskriver egentligen hur det har sett ut väldigt mycket för småbolag och hela tiden att man har jagat den här tillväxten i absurdum. Va? Multiplarna har sprungit iväg extremt mycket på många småbolag men även på andra som bara uppvisar någon form av tillväxt överhuvudtaget. Va? Och jag tror många trodde att man kanske skulle ha 5% i Cloetta och då kanske skulle det värderas på 18-19 årsvinster. Det är för mycket för så pass låg tillväxt, men det har blivit absurt av att man köper vad som helst bara det finns tillväxt. Och så glömmer man bort saker och ting som kommer att ha tillväxt i framtiden som handlas på ganska låga multiplar. Haldex. Eller Volvo. Eller Volvo. Blir det Volvo ändå? Det är inte bara Cloetta som har rapporterat. Vi kan väl titta snabbt på en tabell över de som har eller några av de som har rapporterat idag. Inte alla, vi fick inte plats med det. Poolia 16, Oriflame förstås 15. Är det en av de riktiga rapportvinnarna man får ändå säga bland de stora bolagen. Och vi kan väl lyssna på hur det lät efter Q3 när vi hade två personer eller gäster som debatterade Oriflame. Då lät det så här.
Det handlar bland annat om att det de definierar som nya marknader nu blir en större del av businessen och Ryssland och den delen av världen blir en mindre del av businessen. Så det ser vi som positivt och vi tror att det finns mer att gå på här. Vad säger du om rapporten, Mattias? Det var ju kraftigt rapporten i sig var ju hygglig, men den här affärsmodellen är inte långsiktigt hållbar som jag ser det. Okej, okay. Varför det? Det är ju direktförsäljning, kedjebrevsprincipen som jag tycker är helt förlegad. Ni måste välja sida. Vem tror ni på? Vad tycker ni? Jag vill ju tro på som positiva till Oriflame eftersom att min fru jobbar med forecasting på Oriflame och jag vill gärna att hon har ett arbete att gå till. Det blir väldigt svårt att driva runt verksamheten annars hemma, höll jag på att säga. Så jag hoppas att de som är positiva till Oriflame har rätt, men i övrigt så kan jag liksom inte ha några direkta kommentarer. Svårt att kommentera med familjebanden kanske. Nej, det är knepigt. Stefanie då? Jag tror att själva affärsmodellen i sig fungerar bättre på vissa marknader än vad den gör på andra marknader. Så att, lyckas man på de rätta marknaderna så finns det säkert jättebra potential. Ja, nej, vi lämnar det. Stefan, du vill hellre prata om de som ska stoppa diabetes. Just det. Ja. Det är dagens case för dig, som cliffhanger då efter Cloetta. Ja, det var en jättesnygg övergång. Ja, men... förstör du den där? Ja, för all del. Det gör ingenting. Nej, men som sagt, diabetes är ju tyvärr en växande marknad, får man ändå säga. Att folk får diabetes, så är det. Och Novo Nordisk är ju det bolaget som jag tänkte ta upp här idag. Och det är så att de är en av de ledande leverantörerna av dels insulinpreparat. Och man lanserar nu sin Tresiba som är en jätteviktig drivfaktor. Den lanserar man nu i USA. Den har redan funnits i Europa och så vidare. Och det här är ett väldigt bra, långverkande insulinpreparat. Och det är väldigt viktigt att se här hur den kommer att mottagas på den amerikanska marknaden och så vidare. Så det är en viktig drivfaktor. Sen har du även den här Victoza som är ett preparat som de har idag. Som är innan du går på insulin så får du en sån här GLP-1 heter det, som stimulerar att man själv producerar insulin. Och där har de ju Victoza och man håller på också att utveckla en uppföljare på det som heter semaglutid som är inne i en fas 2. Och här får vi följa, och det är också såna här viktiga drivfaktorer för just det här bolaget. Och dessutom så har de ju massa andra preparat som är också... Men de tog en smäll i rapporten. Den föll ganska kraftigt, aktien på den rapporten. Ja, ovanligt för att vara Novo Nordisk. På att man sänker sin tillväxtguidance på 10% vinst. Mm. Men vilka bolag levererar 10% vinst? Det tycker jag är ett extremt bra bolag. Jag vet ett bolag som inte gör det, och det är AstraZeneca. Och jag brukar ta chansen att prata om AstraZeneca. Jag tycker den är alldeles för högt. Jag köper det hellre. Nu var ju raljerade Christian lite grann om att det varit för mycket efterfrågan på tillväxt. Men i den här sektorn så väljer jag. Jag är Novo Nordisk 7 dagar i veckan för AstraZeneca. 10% tillväxt, det tycker jag är bra. 10% tillväxt, Christian. Ja, jag gillar inte tillväxt. Men han hoppar ju på Pandora. Absolut. Men det kan finnas tillväxt. Jag tror när det gäller det här så är det ju inte en sån här sektor som jag aldrig någonsin investerar i. Och det beror ju på min egen inkompetens av att förstå mig på hur man ska göra med fas 2-studier. Om man kommer lyckas... Efter all Cloetta... ja, nu har jag ju sålt Cloetta då, faktiskt, och slutat äta godis här under en kort period. Men hur som helst, det där är för svårt för mig för att förstå mig på. Jag är glad över att det finns de som gör det och kan investera i den här typen av bolag. Jag gör det inte. Jag är en simpel ekonom. Jag tittar på siffrorna och förstår skruvar och muttrar bättre än insulin. Tråkig du är. Ja, jag vet. Något så jag håller med Stefan. Ja. Man får lära sig mycket. Ja, det är roligt i och för sig. Häromveckan så avslutade vi ett väldigt bäsigt program med ett litet tröstpris. Vi har ett sånt även idag, för vi förstår att ni har suttit och undrat hela sändningen. Vem är det egentligen som är här? Är det Christian Wobberill? Vi kan gärna få upp bilden. Eller är det Kenneth Branagh? Vi vet inte riktigt. Men... jag kan konstatera att Erik Kenneth Branagh, men han har lärt sig svenska nere i Ystad. Han är där hela dagen och spelar in, vad heter den här deckaren? Jag är väldigt glad att det inte var Rolf Lassgård på bilden vi vid. Faktiskt. Kunde ha varit. Ja. Det blir Rolf Lassgård nästa gång kanske. Imorgon är vi tillbaka och då är det gäster som inte har varit här på länge. Det är Jonas Olavi och Per Hedberg. Vi ses då. Tack.